Ja. Jag kan inte. Den här är till mig. Jag vill också. Ja, det är klart. Ta ut nappen. Grattis, Chloe! Grattis! Vill du ha ballongen? Men, titta vad bra, pappa. Ja, titta. Det blir bra. Jag kan hjälpa henne. Hon gillar nog sin ballong. Det gör jag. Grattis! Åh, en liten kanin! Nino. Ska vi säga ett fyrfälligt lever för Chloe nu då? Fyrfälligt lever för Chloe, hon lever. Jippie! Hurra, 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 hurra! Hurra! Chloe fyller ett år. Som ni ser så håller vi på att renovera fortfarande. Och vi flyr faktiskt huset för idag ska vi till Liseberg på deras smygpremiär. Så det är jag och barnen som ska vi möta upp Rebecca och Frida och Annika. Och alla andra såklart också. Men de ska vi möta upp parkeringen. Så vi ska alldeles strax åka, vi ska lägga oss lite lunch. Och jag tänkte, det är så många som har frågat om vi kan göra sån här follow us around. Så vi kör på det idag. Vi börjar ju med Chloes finsång, skönsång i morse. Och nu så ska vi snart åka. Så följ med, nu kör vi. Jag kommer till Liseberg. Ja, nu sitter vi utanför och väntar och ska gå in. Det blir roligt. Ja, jag ska åka slänggångarna. Tänk på Liseberg helt för sig själv. Ja. Det är ju superlyxigt. Ja. Vilka ska vi träffa nu då? Vi ska träffa mina kompisar. Mm. Min mammas kompisar. Och dina kompisar. Det är ju Frida. Ja. Yeah. Mallory. Ja. Yeah. Annika och Kelvin. Ja. Yeah. Och Rebecca och Nelly. Ja. Yeah. Och Nicole. Men Nicole och Chloe är lite gamla. Ja. Yeah. Yeah. Det är mina kompisar. Mm. Vad fin du är. Mm. Det är trött. Så du pingar jag till snart när du kommer ut. Vill du filma när vi är där inne då? Ja. Hela Lisbeth. Ja, kör det. Ja, det är med. Det blir kul. Hailey, ska det bli roligt? Ja. Kelvin, ska det bli roligt? Nelly då? Ja. Ja, det är så bra. Ja, det är bra. Helt ensamma på Liseberg! Helt ensamma, det är coolt. Jag vet ingenting. Inga människor. And we are in. Alltså helt själva. Ser ni hur tomt det är bakom mig? Enda människorna som är, det är de som är framför. Det är de enda på hela Liseberg. Och nu ska vi se allt som är nytt. Allt som är omgjort. För alla. Födelsedagsbarnet! Hej! Nu lämnar vi den förbjudna trädgården. Bulle och festis. Var det en fin promenad du? Var det en fin promenad? Mm. Det blir roligt att testa karusellerna.
blomsterkarusellen som är alldeles gratis, så du kommer att vara det första som åker med din stund. Café, det fick alltså handlingsrum, toaletter och den bästa utsikten. Och sen har vi Aerospin som kommer att... Lili, vinka! Hej, hej! Hej, Lili, vinka! Hej, hej! Himla, himla kul. Vilket ställe alltså. Här! Och en karusell! Hej, Li! Är det roligt? Hej, Chloe! Vilken grej! Alltså, press på plats. Den där är insane. Åka den där hemska, hemska, hemska. Jag vet inte om jag vågar. Men barnen hejar på i alla fall. Åh, kul. Men solen lyser. Tror du eller ej, men jag åkte! Oh, det var så högt och jag snurrar inga varv. Man kan snurra och snurra och snurra och vinna priser. Men jag vill inte snurra. Tjejerna tog pris med sig GP-TV till karusellen nu. Innan den här hemska telefonen dör, vad har vi gjort? Vi har åkt... Airspin, ja, jag gör det. Fruktansvärt, ja, jättehögt. Men vi har gjort det. Ja. Ni behöver aldrig göra om det. Nej, vi såg hela Göteborg. Ah, hej då allihopa! Nu säger vi tack och adjö för idag. Har ni haft det bra, tjejer? Ses vi i Liseberg i sommar? Ja, hejdå! Hejdå, hejdå! Jag må hon leva, jag må hon leva, jag må hon leva ut i hundrade år. Jag viska hon leva, jag viska hon leva, jag viska hon leva ut i hundrade år. Fyfe, vi Chloe på en stötterstå! Hurra, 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 hurra! Grattis, Chloe! Ska du blåsa? Chloe. Ska du blåsa, Hilda?